Shit, det siktar ju på mig. Kolla hur nära det var. Där står det då. Oh shit! Oh shit! Yeah.
van? What? Fan. Skulle inte testa det. Jag bara satt och tänkte, ska jag testa det? Nej, det här var det där Kina batteriet jag köpte för det på slutet. Mhm. Oj, kolla hur jag kom.